faktiskt dags att djupdyka lite i det utvecklingsarbete som nämnts många gånger redan, som pågår vad gäller nya analys- och betalningsmodeller. Under det senaste året har det bland annat pilotförhandlats i nordisk samverkan. Det har pilottestats analys- och betalningsmodeller i skarpt läge utifrån svensk kontext. Det har bollats möjliga modeller med olika företag som verkar i Sverige. Och jag har med mig en eminent panel som ska få samtala om detta utvecklingsarbete och de lärdomar som man har fått med sig hittills. Mikael Svensson, SKR, är tillbaks. Örjan Norberg, Region Västerbotten, också tillbaks. Anna Lassad, TLV, tillbaka. Och vi ska även välkomna Gustav Befritz, hälsoekonom i Region Stockholm. Välkommen allihopa. Ni ska ju då få prata lite grann om lärdomarna från utvecklingsarbetet hittills, och jag tänker att vi börjar i just begreppet som diskuterats ganska flitigt det gångna året, och det är ju då osäkerhet. För de avancerade terapierna och innovativa läkemedlen, särskilt för de sällsynta och svåra sjukdomarna, så har det ju skett lovvärda förändringar inom ramen för det regulatoriska systemet. Allt fler läkemedel godkänns tidigare med höga förväntningar om effekter, vilket såklart är bra. Men det innebär samtidigt att läkemedel godkänns med begränsad evidens, vilket skapar osäkerhet. Osäkerhet som innebär risk, framförallt när det associeras också med höga priser och kostnader. Och den osäkerhet som inte hanteras inom ramen för det regulatoriska systemet faller ju då över på systemet för införande. Så jag tänker att jag börjar vända mig till dig, Micke. Vad innebär just osäkerheterna för regionerna som betalare? Och hur kan vi hantera osäkerheter, till exempel då med hjälp av betalningsmodeller? Tack. Betalningsmodeller är ju ett verktyg, Anna var inne på det innan, för att kanske i delar komma åt den här problematiken. Och det är ju någonting som vi behöver jobba med, och det gör vi ju, utveckla. Men jag tänker att Anna kan få komma tillbaka till det också lite. Det finns ju med i TLV-rapporten. Men att den hälsoekonomiska utvärderingen i sig också tar höjd för osäkerheter och kanske ett lite nytt sätt, det är ju också angeläget. Men om vi håller oss fast vid det här med betalningsmodeller, då är min lilla spaning utifrån erfarenhet och också tänk utifrån hur vi ser att vi ska kunna jobba framåt, att vi måste skapa lite olika typmodeller för olika typutmaningar. Vi kommer inte från regionerna att kunna ha möjligheter att skräddarsy lösningar för varje individuell unik läkemedelsutmaning. Och det är massor med skäl till det. Men däremot så bedömer jag att vi behöver skapa lite olika typer av kombinationer. Och att kostnaden behöver reduceras, det tror jag är fallet för de allra flesta ärenden. NT-rådet och vi som jobbar med förhandling har ju hanterat en del av de här nya moderna terapierna också fram till idag. Men då har det ju varit med det traditionella sättet att jobba med egentligen rak rabatt eller rak återbäring. Men kombinationer av att kostnaden behöver reduceras och att vi kan hitta fram till utfall, jättebra det som Anna sa. Det måste finnas en 100% trygghet i att vi kan fånga de här utfallen. Vi måste kunna vara trygga i att det går att följa upp och att regionerna och företagen för den delen inte går på pumpen och fastnar i tjafs kring den här typen av data över tid. Och sen handlar det också om tid. Alltså hur kan vi tänka kring längden på avtal? Längden på ett avtal är en sak, längden på uppföljning är en annan sak. Så det handlar nog om att försöka, och det är det vi jobbar med nu, att försöka hitta fram till kombinationer av de här komponenterna som kan funka för utmaningar. Jätteviktigt budskap från oss är ju att det går inte att krångla till det hur mycket som helst. Vi måste få det här att funka. Då en fråga bara till dig Micke som också kommer från en åhörare. Du nämnde tidsaspekten där. Är det aktuellt att köpa läkemedel på avbetalning, och vad skulle det i så fall innebära för framtida patienters möjligheter till nya behandlingar?
Men jag förstår att den frågan kommer upp. Det är ju en av de grejerna som vi, när vi jobbar med det här arbetet, då måste ju vi jobba med att interagera och stämma av på alla möjliga håll och kanter. Och våra redovisningspersoner i regionerna har varit med och funderat kring det här. Och ekonomidirektörerna har varit med och funderat kring det. Och det finns inte något trolleritrick. Den kostnad som är förknippad med en behandling, den kostnaden måste bokföras. Pangbom. Sen går det att ha en uppdelad betalning över tid. Men det går inte att tänka att man reducerar liksom den kostnad som faktiskt är kostnaden. Som är bedömd att vara förknippad med den behandlingen. Den måste regionen ta. Mm. Tack så jättemycket, Micke. Örjan, vill du lägga till någonting? Nej. Bara det att systemet med ordnat införande är ju otroligt viktigt. Man kan ju bara tänka sig hur komplicerat det skulle bli om alla 21 regioner skulle köra de här förhandlingarna själv. Vilket skulle vara helt ohållbart ur resurssynpunkt för vi små regioner. Mm. Så ordnat införande, inte alltid helt perfekt, men det bästa vi har. Och det finns bra ambitioner att skruva och förbättra. Gustav, några tankar från dig kring just betalningsmodellerna? Alltså, jag har många tankar kring det där, men det är ju inte något trolleritrick så att säga. Vi kommer ju att bli tvungna att betala för det vi köper. Och sen om vi betalar alltihopa på en gång med samma eller över tid, det är ju mera liksom vad klarar regionernas budgetar av? Och där är ju betalningsmodeller ganska viktiga. Samtidigt så tycker jag att det här som Micke var inne på, som också var en fråga från en åhörare att ha avbetalning. Det är ju lite konstigt egentligen att det är omöjligt i just det här fallet. För jag menar, kroniska patienter, om vi tar till exempel diabetes typ 1 som debuterar när man är ganska ung. De patienterna får ju behandling med insulin. Och där lovar vi ju, eller åtar oss implicit, att behandla dem resten av livet. Och den enda skillnaden är att de går till apoteket en gång var tredje månad och hämtar ut sin medicin. Så att vi betalar ju löpande för vissa behandlingar. Men det går tydligen inte för just de här. Och det tycker jag är tråkigt, för det hade varit en ganska... Det hade varit en ganska hanterbar lösning. Man kan i alla fall säga att utvecklingsarbetet kring just betalningsmodeller kommer ju fortsätta även framåt. Och betalningsmodellerna är ju bara en del. Anna, du var inne på det hälsoekonomiska underlaget och värderingen. Bara kort kring just hanteringen av osäkerhet i själva värderingsstadiet. För det blir ju också ett underlag in i själva... utvecklingen av betalningsmodell. Några korta kommentarer för att understryka det som kanske redan nämndes i tidigare pass. Ja, men absolut. Och där är det ju just det att man bland annat att man kan inte, det är inte många gånger inte rimligt, skulle inte rimligt och anta livslång effekt. För då kan ju bara osäkerheten gå åt ett håll. Man behöver lägga sig, man kan inte börja där så att säga. Och sen så lyfter vi några förslag på hur man rent i hälsoekonomin kan låta de här osäkerheterna återspeglas på olika sätt. En annan idé vi lyfter i vårt arbete är ju att man det kan vara rimligt att säga att man kan vänta med, om det nu är stora osäkerheter, att det kan vara rimligt att vänta med behandlingen och då hitta ett sätt att bedöma konsekvenserna av att vänta med behandlingen, vilket kan vara olika i olika för olika sjukdomstillstånd. Och som idag inte fångas upp med de beräkningar av kostnader och kvalitetskriterier ledande som idag används. Och det är också en idé som vi lyfter för att bättre kunna liksom förstå lite vad som kan vara där det väger över att vänta kan vara mer rimligt att göra i den aktuella situationen jämfört med en annan. Så olika situationer kommer också kräva att vi värderar och tittar på osäkerhet ur olika, med olika metoder helt enkelt. En fråga till dig, Micke. En sak är ju att få till en bra betalningsmodell som accepteras av alla parter. Men SKR-uppdraget stannar ju faktiskt inte bara vid betalningsmodellerna.
Betalningsmodeller som man kommer överens om ska ju också plitas ner i ett avtal och liksom översättas i just det juridiska. Det är ju där detaljerna många gånger sitter. Så vad skulle man kunna säga? Vad finns det för lärdomar kring just avtalsbiten? Och hur kan det vara en möjliggörare för just utvecklingsarbetet kring betalningsmodellerna? För att sätta det lite perspektiv då, så tänker jag att det historiskt också har funnits lite exempel där regionerna på den tiden, landstingen, jobbade med avtal som var lite mer komplicerade till sin natur och var beroende av uppföljning. Och det var ju inte en solskenshistoria. Alltså, vi upplevde ju där stora skillnader mellan regionerna i fråga om möjligheterna att kunna hantera den där avtalsrelationen. Så en sak som har varit viktig för oss som jobbar med att supporta regionerna i förhandlingar och avtalsframtagande är ju att ha ett koncept som vi vet kan fungera för alla. Nu har vi utvecklingsuppdraget, vi har kongressuppdraget, vi ser utmaningarna gestalta sig på ett annat sätt. Det betyder att vi också måste tänka annorlunda när vi ska utforma de här avtalen. Avtalen ska ju täcka in de delarna som är osäkra också över tid, när det gäller rent också praktiska saker runt omkring läkemedlen. Så det är väldigt, väldigt utmanande att jobba med framtagandet av de här avtalen. Och en sak som jag tycker är så himla viktig att poängtera, det är ju att vi måste jobba utifrån vårt perspektiv, men också utifrån helhetsperspektivet, med så stor transparens det någonsin är möjligt. För det här arbetet och mottagandet av nya terapier måste kunna granskas. Och företag nummer två måste kunna lära sig på något sätt utav och se på vad som har hänt i företag ett ärende. Så frågan om att avtalsvillkor måste vara i så långt det någonsin är möjligt transparenta. Det tror jag är jätteviktigt. Och där tror jag det finns en läxa eller ett medskick till företagen. Vi kommer behöva sträcka på oss och ta lite risker i fråga om att sätta upp de här avtalslösningarna. Det måste företagen också göra, annars kommer vi inte kunna lyckas med detta. Jättebra, tack så jättemycket Micke. Och just avtalen är ju nära förknippade också då med själva uppföljningsfrågan. Om man tänker uppföljning både av avtal men också livscykeluppföljning av läkemedel och också som ett verktyg för att underlätta framtida hälsoekonomiska bedömningar. Om vi tänker Anna då, vad finns det för lärdomar kring själva uppföljningsfrågan som är viktig att ta med sig i det fortsatta utvecklingsarbetet? Ja, där har ju TLV, där vi kommer in på det här i den här arbetet, men sen har ju TLV också ett antal olika, fått och har ett antal olika andra regeringsuppdrag med fokus på att utveckla uppföljningen då, och framförallt användning av data som genereras i klinisk vardag. Men jag vill haka på lite där. Micke nämnde ju några saker som är viktiga för regionernas håll som har förutsättningar för uppföljning. Och en sak som det finns flera olika aspekter i detta, men en sak är ju till exempel också att data som bygger på patienten, den enskilda patientens medgivande är ju problematiskt. För hur gör man då om patienten inte vill att data ska samlas in för sig själv, vilket man har rätt att tacka nej till om det är liksom den vissa typer av system, ska man då inte ha tillgång till behandlingen? Det blir ju problematiskt. Och där vill vi också, som vi ofta brukar lyfta, att de här nationella hälsodataregisterna som finns, som där, liksom där data automatiskt samlas in. Vi tror ju på utvecklingen av dem och att få in relevant data i dem som sen kan användas bland annat i uppföljning av betalningsmodeller. Och där finns det ju, inom vissa delar är de här systemen jättebra idag, och sen är det vissa andra saker där det är svarta hål. Till exempel så samlas inte in data på individnivå, vilka rekvisitionsläkemedel man får. Och det är ju en typisk sån grej som man behöver ha information om man ska följa upp läkemedel som ges på rekvisition. Så man kan säga då dels att vi samlar in rätt typ av data, kan använda det, att det finns juridiska förutsättningar, men också kanske då någon form av service från de myndigheter som då äger de här registren, så att vi kan också få ut den här typen av data.
Det är många pusselbitar som måste falla på plats, så man förstår att det inte är helt enkelt. Vad innebär det här för själva förhandlingsförfarandet, Micke? Ja, det innebär ju att förhandlingen kan bli mer utmanande, mer spännande och mer tidskrävande. Det är ju lite där vi är nu. När vi jobbar med detta så ser vi ju att komplexiteten kring det här är stor. Och många saker har vi inte gjort innan. Så det blir en komplexitet som vi måste försöka hantera. Rimligen så är det ju så att vi undan för undan över tid. Jag pratar om det där med lite typmodeller framöver. Att vi kommer i den riktningen att det här inte blir riktigt lika utmanande och belastande som det är just nu. Men om vi ska kunna, som mannen i heta stolen sa innan, att vi ska försöka hålla ihop och vårda det vi har byggt upp, då är det väl också en fråga om att vi kanske tillsammans, eller regionerna tillsammans, måste avsätta mer resurser för att kunna jobba med det här. Det kommer vara, även om vi kan slimlina det lite grann, så kommer det innebära mer belastning på arbetet med förhandlingar, avtal och uppföljning. En fråga bara, Micke, från en åhörare som handlar om just ordnat införande. Vad kan man säga om ordnat införande och just NT-rådets roll, som kanske då inte har en parlamentarisk bas? Så undrar åhöraren hur det kommer sig att man har ett sånt stort inflytande över vilka läkemedel som introduceras. Ja, jag tänker parlamentariskt. Jag tänker, alltså, hälso- och sjukvården i Sverige är organiserad utifrån ett huvudansvar hos regionerna. Regionerna har folkvalda politiker, på så sätt är regionerna parlamentariska. Politiker har ansvar för att tillhandahålla hälso- och sjukvård för medborgarna. Örjan var inne på innan, hur skulle det se ut egentligen om vi hade 21 varianter på det här? Det regionerna har gjort gemensamt är ju att bestämt sig för, okej, vi ska ha en samverkansmodell för läkemedel. I den ska vi ha en gemensam rekommendationsfunktion. Och den funktionen utfärdar ju rekommendationer som gäller för alla regioner. Så utifrån att vi nu pratar mest om rekvisitionsläkemedel, Då är det ju regionerna som har det här ansvaret. Så man kan väl helt enkelt säga kanske att ordnat införande är ju bara ett väldigt gott exempel på lyckad samverkan mellan regionerna. En fundering lite grann kring just utvecklingsarbetet som bland annat bedrivs av regionerna och TLV. De utgår ju trots allt i stora delar från hur systemet ser ut idag och befintliga ramar. Vi har ju varit inne på just frågan om till exempel finansiering flera gånger här idag. Och några av er har ju också lyft att det är liksom ensamma finansieringsansvaret för regionerna. För just den här typen av terapier kanske inte är då hållbar och resurser är inte oändliga. Om vi går tillbaka till det här med osäkerhet och risk vad gäller effektsäkerhet och kostnadseffektivitet. Och även då risken för undanträngning av patienters behov som du var inne på, Arjen. Är det rimligt att regionerna ska bära den ekonomiska risken av att implementera den här typen av terapier själva? Och hur behöver finansieringen se ut, Arjen? Ja, som alla har varit inne på tidigare, att det är höga priser, så höga priser som vi aldrig har sett förut, kombinerat med jättestora osäkerheter. Och när vi då tittar i pipeline och ser att det är många sådana här produkter på väg, så förstår alla att det här kommer att bli en ohållbar situation. Vi vet att regionerna redan idag har en ansträngd ekonomi. Vi har uppskjuten vård efter covid och så vidare. Så att jag tror att det kommer att bli nödvändigt med någon form av delfinansieringslösning där stat och region går in, likt hepatit C, där företagen är beredda att sänka sina priser i ett instegsförfarande under tiden man bygger evidens. Varför det? Ja, det är ju fördel för alla att hitta den här win-win-läget där patienterna får tillgång till behandlingarna tidigare. Företagen får faktiskt sälja då istället för att det inte blir någon försäljning. Och att man också då bygger evidens med ett stort värde för företagen.
och inte minst för både samhället och hälso- och sjukvården, att vi kan erbjuda moderna läkemedel och att vi blir då ett intressant land för läkemedelsbolagen att lansera i. Så att det här kanske är den svåraste knuten att lösa, att vi verkligen kommer överens mellan stat och region, också att företagen får mandat från sina huvudkontor att gå in i den här typen av avtal med instegspriser, netto instegspriser för att vara tydlig. Så jag håller med, vi måste våga och prova som Christer sa. Så delat finansieringsansvar men tillsammans med lägre nettopriser. Det är ju uppenbarligen då en del av ekvationen som måste lösas. Men vad mer kan företagen göra? Betalningsmodeller och avtal ska ju som sagt accepteras av alla parter. Kravet på kostnadseffektivitet kanske inte skiljer sig särskilt mycket från företagens krav på avkastning. Och det är ju inte oundvikligt så att det är två perspektiv då som behöver mötas. Kan vara svårt, men det är ju fullt möjligt. Så Gustav, vad har företagen liksom för roll i det här? Vad kan de göra? Vad krävs för typ av nytänk också då från företagens sida? Ja, nytänk och nytänk vet jag inte om det efterlyser. Men däremot så är det ju så att vi har pratat flera gånger om de höga priserna. Men vi har ju en värdebaserad prissättning i lagen om läkemedelsförmåner. Och om ett läkemedel har livslång effekt för när det gäller ett ungt barn till exempel, då kan det ju faktiskt vara så att det är kostnadseffektivt även till ett väldigt högt pris. Men det bygger ju då på antagandet att det har livslång effekt. Och om företagen prissätter sina läkemedel baserat på antagandet om livslång effekt, då är det ju som, precis som Anna har varit inne på flera gånger, då kan ju risken bara gå åt ett håll så att säga. Då kan vi ju bara anta att det inte har livslång effekt. Och då blir det plötsligt inte kostnadseffektivt. Så att jag tror att företagen måste nog fundera över rimligheten att anta livslång effekt när de sätter priset på de här produkterna. För vi vet inte det. Vi hoppas ju naturligtvis det, men det finns ju och det finns god vetenskap som indikerar att det skulle kunna vara så. Men än så länge så är det ju ett antagande som man bygger sin prissättning på. Vilket gör att hela risken egentligen hamnar hos oss, hos betalarna. Om det nu är så att den här effekten inte håller i sig. Mm. Så att det är just att bygga sin prissättning på det antagandet och inte kunna göra avsteg ifrån det. Det tror jag är viktigt. Så lite affärsmodellsutveckling som Christer tror jag var inne på. Många åhörare har faktiskt också frågat hur samverkan mellan hälso- och sjukvården och företagen behöver se ut för att det ska bli just ömsesidigt värdeskapande. Några korta kommentarer från dig, Örjan. Ja, men vi ser att många utmaningar är ihopkopplade. De är beroende av varandra. En enstaka intressent kan inte lösa det själv, utan vi måste samverka. Som jag var inne på tidigare, ordnat införande är nog ett villkor för att vi ska få till det här på nationell nivå. Och då behöver vi att vi krokar arm, patient, region, företag och staten. Sen måste vi också ha ett förståelse för de olika perspektiven och våra utmaningar som vi har. Och vara tillbaka med det här att hitta win-win-win och inte bara försöka maximera sin egen nytta. Och här behöver vi bygga tillit, det vet vi ju. Det får vi höra mycket i våra samtal med industrin. Och då tycker inte jag att det är så bra att börja med pajkastning och peka finger i likhet med det man har gjort nu i kommunikationer runt den så kallade Waite-rapporten, där man då pekar ut på tillgängligheten som dålig i Sverige på otydlig grund och inte helt korrekt sätt. Och det bygger inte tillit över tid. Och det förtjänar vi inte här i Sverige, utan vi behöver kroka arm och vi behöver ett nationellt ledarskap och sitta ner vid samma bord och dela mål.
Jag hörde dig säga win-win-win, så det är väl det som verkligen är då nyckeln, hur vi når just den typen av ömsesidigt värdeskapande. Några avslutande ord från dig, Micke. Arbetet fortsätter såklart, och en nyfiken åhörare skulle vilja höra något mer om något misslyckande, om man ska kalla det så, kanske snarare lärdomar som man kommer ta med sig i arbetet framåt. Ja, i det som vi håller på med precis just nu är det nog för tidigt att dra några lärdomar, men en sak som vi har haft som en ambition i arbetet på sätt och vis lite parallellt med det här utvecklingsarbetet, men det får vi verkligen ihop, är att vi försöker stärka vår samverkan med våra nordiska kompisar. Och där har vi ju genomfört en gemensam nordisk förhandling för en ny avancerad behandling. Och jag vill inte kalla det misslyckande, men vi gick ju inte i mål. Vi nådde ju inte en överenskommelse, men här hade vi ju ambitionen att nå fram till gemensamma villkor som skulle möjliggöra läkemedlets tillgång i alla nordiska länder. Sen är det ju inte så att vi har någon gemensam rekommendationsfunktion. Det finns ju inte, utan då skulle varje land få ta hand om det här. Men vi hade satt upp en gemensam målsättning, vi jobbade, och det var en jättebra förhandling och företag som verkligen deltog och så, men vi lyckades inte komma överens. Man kan betrakta det som ett misslyckande, men vi ser ju att det här, många av de här terapierna kommer ju vara exklusiva saker där vi tror att det är helt rätt att vi också försöker jobba tillsammans. Och då är det ju Norge, Sverige, Danmark, Finland och Island som är aktuella i den här samverkan. Just det. Så mer nordisk samverkan och stärkt samarbete kanske då med andra länder liknande Sverige. Tack Mikael Svensson och stort tack till Anna Al-Assad, Gustav B. Fritz och Örjan Norberg.